Hej. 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 Vi har ett årsbokstema som handlar om socialt ansvar och omsorg och omtanke om varandra och omvärlden. Ni har båda ett stort engagemang i detta och för de här frågorna. Var kommer det engagemanget ifrån? Har ni fått med det från er uppväxt? Absolut. Där var faktiskt vår uppväxt ganska lika, tror jag. Våra föräldrar det var alltid hembjudna folk. På julafton så var det alltid personer som inte hade några anhöriga som blev bjudna. Så att jag tror att det har varit lika för oss där, att det faller sig naturligt. Det är inget vi tänker på, utan det bara finns i vår tankevärld, tror jag. Det bara är inga konstigheter. Nej. Kommit med modersmjölken. Ja. Var kommer den modersmjölken ifrån? Du har ju ett ursprung norrut. Ja, mina föräldrar kommer från Jämtland, där vi har mycket släkt. Och kusins från Österlen. Så att det är en blandning av Österlen och Jämtland. Har ni någon förebild när det kommer till ledarskap där man ser vikten i att ta hand om anställda och samhället där man verkar och bor? Nej, jag vill inte säga någon specifik förebild. Man har ju alltid fått mycket impulser. Och det är klart att människor som ställer upp och hjälper andra utan att det är ett egoistiskt syfte, de har man ju mycket större respekt för. Även om de gör det i det lilla. Va? Och det tycker jag är väldigt viktigt. Hur lät era samtal hemma vid köksbordet om socialt ansvar? När kom det på tal första gången? Minns ni det? Alltså, pratar ni någon gång om det när ni var anställda båda två? Eller så här skulle man göra? Eller när var första gången som ni började prata om det hemma? Nej, alltså jag gick ut i Lund då och sen var förskollärarna. Alltså på den tiden så existerar inte det, utan vi skulle ha ett jobb, vi skulle betala skatten och sen skulle samhället fixa allting. Du har någon gång sagt, Dan, att när du köpte Sapia och startade Sigma så såg du det som en fascinerande utmaning att spänna bågen och försöka skapa något bestående och bygga ett konsultföretag. Och skulle det vara möjligt att ha fokus både på lönsamhet och på medarbetare. Det här tyder på en tydlig omsorg för medarbetarna. Var fick du inspiration till en sån filosofi? Ja, jag tror det föll sig naturligt för att konsulting är ju people's business. Och ska du ha motiverade, engagerade människor så måste du vara lyhörd och ta hand om dem. Det kanske inte industrin i de gamla brukssamhällena gjorde lika bra, för de hade lite monopol på arbetskraften. Men vi jobbar ju i en konkurrensutsatt marknad, välutbildade människor. Och skapar du inte en utvecklande miljö då för de här duktiga medarbetarna så går de till någon annan. Så det är lite självbevarelsedrift också. Och i vår värld så är det ju att leverera bra jobb åt kunderna och ta hand om personalen. Det är de två fundamenten. Och då måste du vara medveten om, och då måste du driva. Annars får du ingen fungerande verksamhet. Så när jag började jobba så fanns ju inte de här frågorna. Men unga människor idag, för dem är det väldigt viktigt att företagen engagerar sig i andra frågor än nedersta raden på resultaträkningen. Ska du attrahera unga människor så är sådana här projekt viktiga då. Eftersom det är viktiga för dem och de vill leva i ett bättre samhälle. Så att jag skulle säga att unga människor är en drivkraft för den här typen ideella projekt idag. Och det är faktiskt rätt glädjande att se det. Var det så för att man förväntar sig, som du nämnde innan, att staten sköter vissa saker? Att det är för dem ordna? Ja, vi betalar skatt och så röstar vi var fjärde år. Och sen skulle ju det starka samhället fixa allting. Det var ju den politik som drevs. Men du känner att det finns ett mer engagemang bland unga nu då? Ja, alltså vi tänkte inte i de banorna som unga på den tiden. Så att där har ju skett en skillnad, och även en skillnad i entreprenöriellt arbete och driva företag och så vidare. Så det är många saker som har varit väldigt positiva.
under vår levnad. Inte bara i de här frågorna, utan jag skulle säga i hela världen också. Alltså, vi ser ju att barnadödlighet går ner och medellivslängd går upp och så vidare. Miljarder människor kommer från absolut fattigdom och så vidare. Så många makrotrender är positiva. Ja. Men vi matas i media varje dag av allt elände. Så det är lätt att tro att allting blir sämre och värre. Men jag tror inte det. Jag är mer optimist om framtiden. Är socialt ansvar bara kopplat till kostnader eller finns det några ekonomiska vinningar i att engagera sig? Du var lite inne på det där med att man attraherar och behåller framförallt anställda medarbetare inom sfären. Jo, men jag tror alltså att attraherar du unga människor idag så är det plus för företaget. Så att ett företag har positiva värde att engagera sig i den här typen av frågor. Det är helt övertygad om. Är det något som kunder tänker på? Nej, men kunderna har egentligen samma. Jag tror inte vi får extra uppdrag för att företaget kanske engagerar sig. Det är mycket kopplat till personalen. Men våra kunder tänker ju likadant. Så de flesta företag idag har ett engagemang utöver det egna företaget. Och det är positivt. För många år sedan är det nu. Ska ni starta ett projekt nere i Sydafrika. Och när ni kommer ner där och ser levnadsförhållanden för många av medarbetarna. Kristin, kan du beskriva första gången du kom dit och såg hur medarbetarna hade det? Vad var det du såg? Ja, jag såg det väl egentligen inte, men vi fick ju reda på att unga personal, att de dog. Va? Och då slår det en, varför dör de så unga? Och då var det ju HIV och AIDS som var väldigt utspritt och ett av de områdena som var värst drabbade där vi hamnade. Och sen var vi ju runt i byarna och såg att det fanns ingen föräldrageneration, de var döda. Och då kan man inte bara åka hem och låta det vara, utan nu var vi ju där med vår lodge och så. Och då vill man ju engagera sig. Så att vi hade lite olika tankar och för mig låg det ju naturligt att tänka att vi måste starta barnhem för alla de här föräldralösa barnen. Men då visade det sig att de har inte de tankarna där nere utan de tar hand om varandras barn. Så att det blev inga barnhem. Men däremot så kom vi på det att ja, men då kanske vi ska börja jobba i skolorna. Man måste börja liksom långt ner i åldrarna för att det ska ge några resultat. Och så skapades Star for Life. Rekryterade ifrån byarna. Ifrån byarna, helt och hållet. Ja. Över 90% av personalen kommer från kringliggande fattiga byar. Och så har vi skolat upp dem för att köra då en 5-stjärnig lodge. Och de har inte gått på restaurangskolor i Schweiz och så vidare. Så det är ju en fascinerande resa. Och de kanske inte kan alla tekniska detaljer exakt. Men det kompenseras med råge av att de har så positivt engagemang. Och det märker gästerna. Hur ser byarna ut idag? Är det stor skillnad? Ja, alltså det är en skillnad. Alltså, man ser ju lite bättre hus på sina ställen, men i huvudsak så är det fortfarande väldigt fattigt. Trots att det är landet Sydafrika som egentligen är ganska rik, men det är alltså Johannesburg, Cape Town, Durban. Men ute på landsbygden är det väldigt eftersatt. Även om det klart har skett en utveckling så att nästan alla har ju en mobiltelefon ändå. Men det är väldigt hög arbetslöshet. Har ni någon spännande anekdot från de här olika engagemangen eller ett vittnesmål om era satsningar? Nej, men vi hade ju förmånen, Kristin och jag, att träffa Nelson Mandela en gång. Och att höra denna ikon säga att han uppskattar vårt arbete i Sydafrika oerhört mycket. Det var ju uppmuntrande. Och han var ju ledarfigur även i kampen mot HIV. En av hans söner dog ju HIV. Och då gick man ut med det offentligt för att ofta tystar man ju ner sådana där frågor.
Så det var ju uppmuntrande. Men jag ska säga så här också att jag har gjort många investeringar i mitt liv. En del bra och en del dåliga. Men den bästa investeringen har varit Start for Life. Jag har aldrig fått en krona tillbaks. Men som man säger på engelska, the total return on investment har varit den bästa när man värderar in alla faktorer. Och för oss är avkastningen att komma ut i ett klassrum i fattiga KwaZulu-Natal. Det är 4 cementväddar, kanske några trasiga fönster. 75 elever i klassen och de börjar sjunga fyrstämmigt. Det är return on investment. Då är det inget öga torrt. Nej, det kan jag förstå. Start for Life är ett fantastiskt initiativ och är juvelen i kronan på Danirs sociala och er familjs sociala engagemang. Finns det något annat initiativ som kanske har kommit i skymundan? Som man skulle vilja lyfta? Vi bor ju här i Malmö. Och Malmö har ju ett väldigt stort utanförskap. Vi har ju tagit med väldigt mycket invandrare. De flesta är duktiga och skötsamma. Men Sverige är oerhört dåligt på att integrera invandrare på arbetsmarknaden. Alltså det tar ju sedan 10 år för hälften av invandrarna att få jobb. Medan vi pratar om halvår, ett år i många andra länder. Ett systemfel i Sverige, vi behöver inte utveckla det mer. Men då startade vi något som heter Uppstart Malmö för 12 år sedan. Och där har då 4 000 personer, ihop med ett antal andra företagare. Där har då alltså 4 000 personer kommit i arbete genom det initiativet. Och det är ju rätt angeläget. Mm. Sen har ni också tagit ansvar för en hel ort, eller en hel bygd skulle man kunna säga. Varför just den orten och vilken ort är det vi pratar om? Jag tror vi pratar om Kaxås i Jämtland, där mina föräldrar har växt upp. Och där jag har varit varje år sedan barnsbyn. Det var ju en levande bygd på 50-talet när jag växte upp. Och sen har man sett över tiden att befolkningen har minskat år från år. Det har ju med urbaniseringen att göra. Och i Norrlands inland är det så, det som då hände 2019 var att politikerna meddelade att skolan skulle läggas ner. Och läggs skolan ner så flyttar inga unga familjer in. Och sen läggs macken ner. Och sen läggs ICA-butiken ner. Och sen dör byn. Det finns hur många exempel som helst på det i Norrlands inland. Och det där är lite tragiskt. Mm. Och då ville vi pröva, alltså går det att ändra den här trenden så att man får unga människor att flytta dit. För det är en fantastisk miljö, natursjön och så vidare. Va? Det ligger rimligt nära både Östersund och Åre, arbetsmarknadsmässigt och så vidare. Därför startar vi projekt Kaxås med rubriken Vi investerar i unga familjer. Och idag har den byn, alltså sen då för sommaren 2019, gått från 100 invånare till 260. Det pulserar med barn i byn där de får bygga ut förskolan och så vidare. Och det beror på att det är ett antal engagerade människor som bor på platsen som har tagit tag i det här och driver det. Och de har gjort en fantastisk insats. Så att ett 50-tal familjer har flyttat dit. 80% kommer utanför Jämtland, Helsingborg och Stockholm. Och får en fantastisk miljö för sina barn. Och idag kan man jobba mer på distans också. Så att det här har ju varit ett fascinerande projekt. Och också väldigt roligt att besöka. Men vad var det ni gjorde? Alltså det kan inte bara räcka med... Alltså jag tänker att i Norrlands inland finns det jättemycket engagerade bybor och så. Men gjorde ni någonting fysiskt mer? Förutom att det var folk som lockade... Ja, alltså vi köpte ju mark. Och har alltså byggt då 29 nya hus. 140 kvartal som ligger naturskönt. Kostar mellan 2,4 och 3,8 miljoner med alla anslutningsavgifter och internet och moms och allting. Och så är de ju energisnåla. Så att det där gör ju att unga människor med normala inkomster har råd
och bo där. Va? Så att men vi har ju bara byggt hus mot kontrakt. Men det är klart att det krävs ju vissa ekonomiska resurser ändå för att dra igång ett sådant projekt. Men det får man ju användning av att man har skapat ett visst överskott. Men jag skulle säga också att det som gör att unga människor flyttar dit, det är inte husen. Husen är bra, va? Men man presenterar en hel livsstil med skidklubbar och skolorna och naturen och fisket och jakten och lugn och trygg miljö och närhet till skola och förskola och annat. Här kommer familjen till Kaxås en hel dag. Man är ute och tittar på olika grejer, skolorna och idrottsklubbarna, och man får lunch. Alltså man presenterar en hel livsstil. Och det är egentligen livsstilen som då passar in för en del människor som gör att de tar det här. För det är ett stort beslut. Ha jobb. Så är det brandman och sjuksköterska i Helsingborg. Alltså säga upp sina jobb, sälja sin bostad och flytta upp till Norrland. Det är ju ett jättebeslut egentligen. Och då måste de känna att den här livsstilen passar in för den egna familjen. Så är det ju så också att det har stått rätt många tomma hus i bygden. Där har väl folk tyckt då att det kan vara bra att behålla det. Kanske något barnbarn som kan behöva det huset som fritidshus om 30 år. Men när det är befolkningen så att det blir en vitalisering av hela bygden, om det kom in en barnfamilj i husen ser tomt. Så att ett 20-tal tomma gårdar och hus har det också kommit in familjer i. Och de husen har ju varit mycket billigare, men de kräver ju också lite renoveringar och underhåll. Det gör inte de nya husen. Men ni har inte renoverat några gårdar och sen sålt? Nej, det får de göra själv då. Så det här är ett mycket intressant exempel att det går att bryta avfolkningen i glesbygd. Men är inte det en jättesymbol? Alltså att det står 29 nybyggda hus. Alltså det måste ju skapa någon slags trygghet. Om du kommer från Helsingborg, säger upp, alltså ja men här är någon som har satsat på den här bygden. Det är det ju, va? Och det är därför de här 50 familjerna också har tagit det här stora beslutet. Skulle man kunna ta projekt Kaxås och göra projekt något annat? Ja, det är klart man kan på andra orter. Men du måste ju ha de här engagerade människorna lokalt. Alltså jag kan inte köra sånt projekt 100 mil på distans. Utan grunden är lokala engagerade människor som vill driva en utveckling. Vill man det kan andra också göra projekt Kaxås. Sen behöver man ha kommunen med sig som medpart och inte bara en bromskloss. Det är sådana faktorer som är viktiga. Ja. Berätta lite om ert marina naturreservat. Ja, det har vi ju Tanzania utanför Tanzanias kust. Där har vi ett område som har blivit deklarerade naturreservat. Så där får ingen fiska och göra någonting, utan man vill att fiskarna ska, det har fiskats rätt hårt där historiskt. Och det är viktigt att vi kan bevara naturmiljöer. Det gör vi i Tanzania, men vi gör det också i Afrika. Det är också ett naturreservat där de vilda djuren får leva som de alltid har gjort historiskt. Så att... Men där har ni i Sydafrika har vi något med utrotningshotade noshörningen. I Sydafrika finns det ungefär 20 000 noshörningar. Och man har tagit över 1000 per år i tjuvjakt. Så där är ju många åtgärder för att skydda noshörningarna. Men det är väl ganska stränga straff för tjuvjakt? Ja, det är stränga straff. Det verkar inte avskräckande. Nej. 1000 noshörningar. Men det goda är faktiskt att, så siffror här månaden, att noshörningsstammen börjar öka igen. Och vi får lägga ner rätt mycket resurser. Vi har ju 35 anställda som bara är vakter som vaktar runt om. Så det är en mängd åtgärder för att skydda djuren som man får vidta. Ja, och sen har väl havssköldpaddan återvänt till Tand Island också. För andra året i rad har de kommit
och för att lägga ägg. Ja. Vilket är också Ja. glädjande. Naturen är ju fantastisk, den ska vi värna om. Vad har ni för råd att ge till de som skulle vilja ta större socialt ansvar? Människan måste ta hand om naturen, ta hand om klimatet, men också ta hand om människorna. Självklart, så det där hänger ihop. Alltså varje människa har en omgivning där man ser någonting och där man ser behov. Och det tror jag att varje människa kan hitta grejer där de faktiskt själv kan göra en insats. Och jag träffade en forskare som heter Stefan Einhorn en gång. De har forskat på det här i hjärnan nu. Om du har personer, den personen ger den personen någonting. Då skulle man kunna tro idag att lite egoistiska samhällen man ska ha att det är den som får saker som har den mest positiva upplevelsen i hjärnan. Men det är faktiskt den som ger någonting som har den mest positiva upplevelsen. Så man ska inte säga det här som negativt om man hittar någonting där man kan hjälpa till människor som har behov av det. Det är faktiskt berikar livet och gör att man känner att man har gjort något meningsfullt. Jag tror alla kan hitta någonting här. Vad man sen ska göra, det får ju var och en bestämma sig för. Men och små saker är ju inte för ringa heller. Nej. Det behöver inte vara något stort projekt, utan det kan vara det lilla som har väldigt stor betydelse. Ingen kan göra allt, men alla kan kan göra något. Ja. Om 5 år, var är Start for Life då? Så vi har ingen sån där så att säga, 5-årsplan, vi ska till det landet och det landet. Utan det är frågan om när man möter engagerade människor som är beredda att ta ett ansvar. Och då är vi flexibla. Och därför har vi startat Start for Life i Ukraina. Vi kör nu i östra Jerusalem. Just nu pågår en diskussion att vi har 200 medarbetare i Brasilien. Att de skulle vilja engagera sig och starta Start for Life där. Så när den processen är klar, jag skulle tro att den resulterar i att de engagerar sig i det. För du behöver det här lokala engagemanget. Så blir det kanske nästa land och det blir då en ny världsdel för Start for Life. Och det är rätt bra. Jag menar, koncernen, över 11 000 anställda, finns ju ändå i 25 länder. Och att våra lokala bolag kan då knyta an till Start for Life, det är ju väldigt positivt, för det finns ju en lokal organisation. Våra mätningar har ju visat att flickor from the most vulnerable families, alltså det kan ju vara inte ha några föräldrar om missbruk och mycket annat. Där gör vi störst effekt för att lyfta de här tjejerna. Det är ju rätt glädjande att insatsen har effekt där behovet är som störst. Tack ska ni ha. Ja.